Uppgift 8. Och jag måste klistra in. Vilket är samband mellan A och B? Som ni ser här. För att få A så multiplicerar man med 5. För att få 15 så multiplicerar man också med 5. För att få 10 menade jag. För att få 25 så multiplicerar man med 5. Så multiplicerar man med 5. Så det betyder att A är 5 gånger B. Eller om man vill ha B så dividerar man det med 5. Dividerar till exempel för att få 2 så dividerar man 10 med 5. För att få 3 dividerar man 15 med 5. För att få 5 så dividerar man 25 med 5. För att få 10 dividerar man 50 med 5. Så det kan vi också säga att B är lika med A dividerat med 5. Så det är upp till er vad ni vill använda som är vänsterled. Om det är A eller B. Men båda är korrekta.